Hej allihopa från Malmö. Nu kunde jag inte vara med er på föreläsningen på Midsong i veckan som jag var så ledsen över att missa. Det var inte kul att ligga på ett hotellrum och veta att ni alla var där borta och jag skulle så gärna vilja varit med er. Här är blommorna som Anna fick med sig hem till oss. Anna fortsatte ju så hon kunde inte ta blommor så jag tog dem till mig. Och anledningen att jag låg på hotellrummet var att jag fick världens migrän och det hänger nog ihop lite med den här armen. Jag förstår inte att det tar så mycket energi och kraft att läka en arm. Jag tänkte, jag hade ju inte ont i den, men ja, någonting tog ut sin rätt och jag blev helt däckad. Nu mår jag jättebra och jag är så glad att kunna få dela med mig lite av det jag hade tänkt att prata om i Malmö. Till er så får ni det på film så här istället. Och det som är ännu lite roligare det är att ni faktiskt är hemma hos mig nu på min veranda. Och det är liksom den här verandan som är själva utgångspunkten varför jag idag jobbar med Instagram. Jag köpte det här huset för 3 år sedan, lite drygt. Och när jag kom hit och hittade min veranda här så bara kände jag vill vara här. Jag vill inte åka härifrån. Och hur ska man göra då? Och jag började leta liksom, överallt på nätet. Hur kan jag försörja mig utan att behöva åka härifrån? Och jag har gått ifrån långa perioder med att fundera på om jag ska ha kaninodling för köttproduktion. Alltså jag har långtgående planer på detta. Jag försökte få jobb på en oljeplattform i Norge. För att jag ville. Tänkte att då fick man jobba 4 veckor. Och så var ledig. Nej, jobba 2 veckor och var ledig 4 veckor. Och då kunde jag ju vara massa veckor här på min veranda. Och hemma på torp i stugan här i skogen. Jag till och med så att jag åkte för att. Jag förstod för att jobba på en oljeplattform. Måste man ha en säkerhetsutbildning. Säkerhetsutbildning. Då fick man åka upp till Stavanger. Jag åkte på, flög dit upp och var helt överlycklig, betalade massa pengar för att få vara med på den här kursen. Kom käckt och glad till kursen som skulle hålla på en hel vecka ute på en ö utanför Stavanger. Och när jag kom in där på kurslokalen så var inte många i min ålder där om man säger så. Och det var inte många tjejer heller, det var mest killar i 20-årsåldern. Men de var jättegulliga och de tog emot mig med öppna armar och ingen sa någonting. Det var en tuff vecka där vi gjorde allt från att släcka eld och krypa med gasmasker i rök och massa övningar och mycket konstig alltså teori på en norska som inte jag hade jättelätt att hänga med på. Men jag tog mig igenom, jag ville vara på min veranda och sista dagen då skulle vi både i havet med sån här överlevnadsdräkter för att få flyga ut till en oljeplattform. Man var tvungen att kunna gå ner, alltså störta med en helikopter. Det var liksom det som allt det här gick ut på, att man måste kunna klara av att landa eller sjunka med helikoptern på vattnet på vägen ut. Och då skulle vi i en simulator, helikoptersimulator, vi fick sätta oss där, ingen sån här mask eller någonting, utan bara en överlevnadsdräkt och sen fick man sätta ett fyrpunktsbälte. Och så gick den här simulatorn ner under vattenytan och när man kom ner på botten så skulle man ta bort, eller slå ut rutan, den lilla helikopterrutan, och sen skulle man ta bort bältet och så simma ut. Och vi var jättenervösa allihopa och jag var ju supernervös. Jag är ingen modig människa annars. Vi skulle göra detta 6 gånger. Nu kan jag nästan tala sen. 6 gånger ska vi göra. Första gången så bara gick de ner. Andra gången gick de ner och gick runt. Så man blev hängande upp och ner på. Och så av med bältet, slå ut rutan och upp igen. Men jag klarade det. Ja. Och jag var så himla lycklig. Och sen så kom jag på att nej men det räckte ju inte med den kursen. Man fick ha mer kurser. Och sen jag hade gått den kursen som var rätt var tuff den också. I första hjälpen. En mycket liksom, autentisk utbildning på en oljeplattform som var i land.
där det var ögon hängde och var tarmar hängde och ja, det var skådespelare, men det var mycket, mycket blod den veckan. Sen när jag hade gjort detta så kom jag på att jag kommer inte få något jobb. För att precis då så hände det någonting med oljepriser och grejer. Så Statoil i Norge sa upp massa folk. Jag var för gammal för att få de här jätte eftertraktade jobben. Men jag var ju världens starkaste. Och den styrkan fick mig att några månader efter jag hade kommit hem med det här intyget i handen. Så startade jag Svenska Webvoice. För då hade jag börjat lära mig. Jag kan jobba via nätet. Och jag letat runt och letat runt. Och då hittade jag Anna Åberg. Och Anna fick ni ju höra på föreläsningen. Och jag började att springa efter henne. Och lära mig allt hon kunde. För jag förstod att hon lever som digital nomad. Jag vill leva som digital nomad. Men också digital lantis. Jag vill kunna vara en kombination av det. Och på ett år, lite drygt ett år, med ett stort fokus på mitt arbete och göra som Anna säger och följa hennes råd och tips och alla andra. Det är inte bara Anna jag följer. På nätterna lyssnar jag på Pat Flynn, jag lyssnar på Amy Porterfield, jag lyssnar på Jeff Walker, Chris Tucker. Jag har mängder av gurus som jag följer för att jag är helt fokuserad på att jag skulle kunna säga upp mig och försörja mig via webben. Och idag, sen 2 veckor ungefär, så gör jag det. Nu har jag vågat hoppa. Och det är nästan lika modigt tycker jag som att åka med den där helikoptern ner. Men det kommer gå bra. Och ett av de benen jag har i mitt företag, det är att jobba med Instagram. Det var så jag började. Jag nischade mig, som Anna säger. Smalt, smalt, smalt. Och så börjar jag se att det finns inte så många andra i Sverige som jobbar med att hjälpa småföretagare att bli bra på Instagram. Så då tog jag den biten och jag har på kort tid då liksom blivit Instagram-drottningen. Det tycker jag är kul. Jag gillar mina hashtags och jag pratar mycket Instagram. Och andra ben jag har i företaget är att jag jobbar som digital assistent. Eller vad är det? Virtuell assistent heter jag. Virtuell assistent är jag. Och det är jag ju bland annat åt Anna, men jag också åt Marie Hagberg. Jag jobbar också åt min gamla arbetsgivare. Och jag har flera andra projekt på gång som virtuell assistent. Och jag vet att det är fler och fler som hör av sig till mig och är sugna på det här med vad är det? Vad betyder det att jobba som virtuell assistent? Och hur hittar man en virtuell assistent? Och så finns det någon som, jag vill också jobba som det. Så att jag har samla på mig massa erfarenhet. Ni får väldigt, väldigt gärna höra av er till mig. Maila mig på annika@webvoice.se. annika@webvoice.se. Så bjuder jag på ett samtal där jag hjälper er att tänka igenom det här lite. Jag gör det. Varför jag hjälper dig med det helt gratis. Det är för att jag ser det som en idealkundsundersökning. För jag håller på att ska bygga upp en utbildning för de som vill vara virtuella assistenter. Men också för dem vad man ska tänka på när man ska anlita en virtuell assistent. Så därför så blir jag jätteglad när ni hör av er till mig när ni har sett den här filmen. Om ni har minsta funderingar på det här med virtuella assistenter. Så hjälper ni mig och jag kan hjälpa er. Bra. Men nu kör vi Instagram. För det var det ni kom och lyssnade på. Jag brinner för Instagram. Jag tycker det är så, så roligt. Och det säger jag till de som ska vara på Instagram med ditt företag. Du måste tycka att det är kul. Visst, dina kunder bör ju också finnas där. Men tycker du inte att det är roligt att vara på ett socialt medium så kommer du inte orka. För det finns nämligen ingen knapp att trycka på där det går bra. Eller quick fix. Där du löser det här med Instagram på, liksom, på nolltid och får 10 000 följare. Det funkar inte så. Utan för att vara på Instagram så måste man tycka att det är kul. Man måste bara lägga ner tid och kraft på det. Och även om du lägger ner tid och kraft så kanske du inte, så säger mina kunder till mig. Hur får man bra följare då? Hur får jag de här bra? Det räcker ju. Jag behöver inte ha 10 000 följare. Men de som följer mig vill jag ju ska vara bra.
de ska gilla mig och mina produkter. Och då har jag hittat på, eller inte hittat på, jag läser ju och tar reda på hur alla andra i världen gör. Så att jag har koncentrerat mig på 6 stycken strategier som hjälper mina kunder att bli bättre och attrahera till sig bra följare. Och de ska jag nu lite snabbt gå igenom. Strategi nummer 1. Vi gör så. 1. Det är se till att din profil är superduper. När du har lagt upp en bild och folk säger åh, snygg bild. Och så klickar man på den bilden, då vill de veta vem är du? Varför är du på Instagram? Vad är det som är unikt med dig? Då ska man snabbt kunna se det. Ögat ska liksom bara säga åh, hon är massör, hon är författare, han är ekonom, han är bilmekaniker, han är yogalärare. Alltså man ska snabbt förstå varför du finns på och vad du är bäst på. Så att jag brukar säga skriv i punktform, det ser ögan, gärna med någon rolig färg också. Ha en glad bild på dig själv, ta gärna en bild av med en proffs. Så att, och le, folk de ser dig, du drar till det glada ansikten och det syns. Så bilden ska vara proffsig och glad. Och så ska du inte glömma att ha en klickbar länk. För Instagram är ett socialt medie där man bygger relationer med sina följare. Man säljer inte på Instagram utan man lär känna folk och man umgås med folk, man hänger med folk och de lär känna dig. Så att du på din hemsida, där, precis som Anna säkert pratar om, så där säljer du, där har du dina produkter. Så du vill att de som är på din Instagram, de ska komma till din hemsida. Så ha den där klickbara länken där så att du, och tala om sen, vi ska gå igenom det, så att folk kommer dit. Det var strategi nummer 1. Kanonprofilen måste det vara. Nummer 2. Du måste tänka igenom vilka bilder. Vad vill du förmedla med dina bilder? Vad ska folk känna igen dig på dina bilder? Sätt dig ner och fundera på några ord. Och jag har tänkt så här. Folk kommer in så ska de säga att det är kul. Det ska vara energi. Det ska vara färg. Och jag vill ju också utbilda. Så det är mina ord. Vad har du för några ord? Vad vill du att folk ska känna igen dig när de kommer in på Instagram? Lägg lite tid och fundera på detta och tänk på vilka bilder du kan ta utefter det. Bilderna är jätteviktiga. Inga suddiga bilder, inga hipsan-hapsen bilder. Lägg möda på dina bilder för det drar folk. Och det är ju det, du vill ju ha ögonen till din bild. Så gör så. Fina bilder. Strategi nummer 3. Lägg mycket tid och fundera på dina hashtag. Du ska ha en blandning av unika hashtag som bara är dina. Eller nästintill bara dina. Och du ska ha använder jag populär hashtag. Och lite bredare är du till exempel målare. Så skriv hantverkare också. Så att, alltså att du, här ska vi inte nischa och så. Man ska det också, men man ska också bredda sig lite så att man drar till sig alla som söker en hantverkare. För man kan tänka på det, vilka ord kan folk leta efter? Gå till dina konkurrenter och se, vad har de för hashtaggar? Titta på din business överhuvudtaget, vad finns det för några hashtaggar? Och verkar du lokalt? Har du ett företag i Malmö, så sätt hashtag Malmö. För där, då kanske man hittar dit. Och med de nya sökfunktionerna på Instagram så är det jättebra att visa var man finns. Så att lägg tid. Du får lov att använda 30 hashtag. Det kanske är lite mycket. Det kanske är coolt ibland. Men det finns en siffra som säger 11 hashtag. 11 hashtag är det mest optimala. Då får man mest engagemang. Mest folk som tittar. Så testa det. Skriv några olika grupper som du kan använda till dina olika bilder. Så att du behöver inte tänka så mycket på dem. Har du en iPhone så kan du skriva ner dem i notes och så kopiera och klistra. Och sätta in dem som en egen kommentar.
har du en Android så, och jag tror det är så på iPhone också, så kan man liksom, då dyker de upp. Har man skrivit in dem en gång så är det lätt att fortsätta med dem. Men ha en lista någonstans så att du inte behöver sitta och fundera så mycket. Men ett hett tips. Ha relevanta hashtags. Så det blir spam om du använder fel hashtag på fel bild. Alltså att du, för att du använder en populär hashtag som inte har med din bild eller ditt bildbudskap att göra. Då blir folk sura och så tar de bort dig. Så relevanta hashtags. Då har vi tagit tre strategier. Profilen, vi har bilderna och vi hade hashtaggen. Och nu kommer vi till nummer fyra som är engagemang. Alltså folk säger så här till mig. Jag gör ju som du säger och jag gör så. Men det händer ingenting. Och så säger jag, hur mycket tid om dagen lägger du på att snacka med de andra på Instagram? Gillar du andras bilder? Går du in och kommenterar med relevanta kommentarer? Försöker du få igång en dialog? Ställer du frågor så att du kan få svar på? Hur gör du? Där är så viktigt. Alltså det är som att du är på en fest och du kommer hem och säger, nej, det var en jättetråkig fest. Inte någon kom och pratade med mig. Nej, men du kan, om jag däremot går till alla och säger, hej, jag heter Annika. God dag, jag jobbar med det och det. Eller jag älskar blommor eller vad som helst. Så får du ju en dialog. Instagram är ett socialt medie. Prata med folk. Gå runt och snacka med dem. Och titta vad man gör. Följ andra. Dela varandras bilder. Och dela på Instagram. Det gör man antingen med en screenshot. Eller med en tredjepartsapp som heter Repost. Så att engagera dig och visa att du finns. Så kommer du också att få en helt annan. Det blir så himla kul. Jag har fått jättemycket roliga vänner via Instagram. Och jag har fått bra kunder. Så engagemang var min fjärde tips. Femte tipset är att du talar om för världen att du finns på Instagram. Skriv ditt användarnamn på alla möjliga olika ställen som du kan tänka dig. Sätt ditt användarnamn på kvittot. På dina fakturor, på din e-postsignatur, på din bil kanske, eller på din resväska. Alltså, vad kan du skriva ditt användarnamn? Vad kan du tala om för folk att du finns där? Marknadsför det. Berätta. Gör en YouTube-film och lägg upp och skriv. Jag finns på Instagram, följ mig där. Visa världen att du finns där. Det kommer också hända saker. Men det är viktigt. Och så kommer vi till den absolut viktigaste nummer 6. Strategi nummer 6. Det är att på Instagram måste man tala om för folk vad de ska göra. Man måste ha en så kallad call to action. CTA som det står över där. Du måste säga, gå till profilen, klicka på länken. Det får du skriva i texten. Du får ha pilar med. Du kan ta bilder du säger i min profil. Där klickar du på länken. Och där har jag det och det erbjudandet. Där får du mer information om mig. Där kan du anmäla dig till nästa webbinar. Där kan du gå och klicka och så får du min senaste guide. Och det är så för mig, det är er också. Om ni går till profilen på mitt Instagramkonto som är @insta_mera. Och så går det till länken i min profil. Då får ni min sprillans nya guide. Där jag ger mängder av tips. Plus ett jättebra schema. Så att jag ska göra det enkelt och roligt för dig att vara på Instagram. Och precis här ska du göra. Säg till folk att de går upp i profilen, klickar där. Eller så skriver du så här, tyckte du att den här bilden jag la upp idag med det här budskapet var kanon? Berätta för dina vänner, tagga 3 vänner, tagga 5 vänner. Be dem liksom göra någonting så att andra ser ditt konto. Eller så kan du göra så att, vill du ha mer information om mig eller om det här, skriv ja.
i kommentaren så tar jag kontakt med dig. Men du måste, alltså missa inte de tillfällena eller den, försätt inte chansen att få folk att göra det du vill. För att det, man, alltså, det är det som är så magiskt med Instagram. Det är ju att de som går och klickar på din länk uppe där, de är ju intresserade. Ta hand om dem då. Se till att de gör det. Det är så mycket enklare. Alltså det är ju bara ett klick och sen har du dem hos dig. Och då kan du skicka dina erbjudanden. Jag har nu gett er 6 lite snabbt här. Jag vet att det blir en snabb variant. Men jag vet också att det är lite jobbigt att sitta och lyssna på en film så här länge. Ni är så välkomna att ta kontakt med mig. Och det, det finns 3 sätt man kan jag hjälper till att jobba med Instagram. Och antingen så är det att ni går till min Instagramkonto eller till min hemsida. Och så lämnar ni er e-postadress. Då kan ni bli Instasmart. För det är så jag kallar den nya guiden. Den är helt gratis. Det är bara att jag vill ha er e-postadress. Man kan gå med i mitt medlemsprogram som Margareta Elleby då, som har skickat den här länken till er, är min återförsäljare för. Så att hon klickar på, är ni intresserade av att vara med i det här medlemsprogrammet där vi hänger med varandra, där vi hjälper varandra, där vi håller varandra i handen och ser till att vi får fler bra följare. Vi har flera olika programpunkter där inne. Så prata med Margareta så kommer ni veta mer vad vi gör. Och ni är så välkomna att komma dit. Det, alltså Instamera kostar 1800 för ett helt år. Och då, där tar man liksom Instagram på allvar. Och man inser att det här är något för oss. Och mig och mitt företag. Så att, varmt välkomna dit. Eller så säger du, jag orkar inte med det här. Det är för mycket, jag har så mycket annat att göra. Men du vet att du vill vara på Instagram i alla fall. Då kontaktar du mig. Då har jag en tjänst där jag har hjälper dig med Instagram. Jag lägger upp så många bilder du vill i veckan. Jag har ett helt program hur vi kan jobba med Instagram tillsammans, du och jag. Så det kan du också ta kontakt med mig. Det viktiga är att man tycker det är kul. Och att man vill liksom satsa på det. Det går inte att göra lite halvdant. Men börja med guiden. Ta kontakt med Margareta eller så tar ni kontakt med mig. Jag vet inte om jag kom ihåg i början på filmen och säga tack för blommorna. För de här fick jag från Anna. Kom hem med dem. Ser ni vad fina de är? Och så hör ni. Det har kommit in en fluga här nu. Eller en litet bi på min veranda. Ska jag släppa ut den nu? Ha det gott allihopa. Tack för att ni lyssnade. Hej då.